När du befinner dig i rätt kurs så klart så klickar du på HKR-verktyg. Och förutom att här finns möjlighet att lägga till lärare så kan du längst ner också visa en lista med studenterna i kursen inklusive deras personnummer. Så att här behöver du klicka på visa listan. Så här har vi en lista med studenter och deras personnummer. Skulle någon vara omregistrerad så kommer det stå omreg här innan personnummer.